Jag har tittat på ett program som heter Plague Inc. Litet sött program, 7 kronor om man har Apple, 0 om man har Android-platta. Vad går då detta ut på? Ja, man är en liten bakterie och uppgiften är att ta död på resten av mänskligheten. Den ska vi ha sen. Grunden i spelet är att som sagt man skapar en bakterie, man sätter fart på bakterien, man väljer ett startland. Jag valde Sverige detta. Några knappar och så vidare. Och när man är igång därefter så får man massa information hela tiden. Som man kan då jobba med på diverse olika sätt. Så här ser ena delen av menyn ut där man kan då hantera sjukdomen. Transmission, det är alltså hur den sprider sig. Symptomen, hur rälig den är. Och abilities, ja, vilka möjligheter den har. Hur den är resistant mot kyla, värme och så vidare. Vi ska titta på det lite längre fram. Längst ner så ser ni 3 stycken staplar. Infectivity, severity och lethality. De är rätt viktiga när man spelar. Jag ska spela lite så ni får se grunden i det. Tillbaka till denne, om man inte går ner på disease-plattan och den går ner på world, så får man då också en beskrivning av hur världen ser ut. När spelet börjar så får alla är friska och krya. Inga sjuka, inga döda, det ska vi ändra på. Och vi kan också titta vidare på hur den fungerar med cure och hur olika data man får över spelet. Så. Där, nu ska jag gå över till en annan liten device här, där jag har spelat det på. Så. Undan med dig. Och så börjar vi här. Här har vi alltså spelet. Jag börjar ett nytt spel. Så. Och nu kör jag lite fuskvariant för jag tycker det är roligare. Låt oss starta en liten härlig pest. Och när medan spelet laddar. Hallå, där. Kan jag få ett förslag om vi ska starta pesten? Danmark, underbart land. Lilla Danmark har vi där. Tyskland, Danmark. Nej, jag råkade trycka på Ryssland istället. Men nu kan vi börja leka med den här pesten. Låt oss börja med att se efter. Hur ska den sprida sig? Ja, vi kan ju säga att det blir via vattenvägar. Vi kan ju säga att lite blodspridning. Mygg. Ska vi köra mygg, råttor eller duvor? Råttor kör vi på, ja. Och det kör vi ordentligt med råttor. Fåran låter vi sköta sig själv. Lite vidare flyg. Så. Symptom. Här har vi lite olika att välja på. Njursjukdomar, alltså hela det systemet. Lungor. Utslag. Insomnia. Ja, sömnsjukan. Syster, riktigt härliga utslag. Och så snackar om pest så kan vi börja här. Låt oss starta lite fint. Lite syster. Abstinens. Ja, cystisk infektion. Ja, de får lite hosta också. Nysningar. Utslag. Svettning av feber. Och så lite feber. Här har vi nu igång en liten pest. Uppe i Norden. Vi ser till att den klarar rätt bra mot kyla. Nej, vi ska inte ta bort det, vi ska lägga till. Och också lite klara sig mot sjukdomar. Och nu ser ni att dessa ökar här nere. De har rätt viktigt för eleverna sen de ska jobba med det. Efter vi har gjort detta så sätter vi fart på spelet. Och nu kommer, om vi börjar med Ryssland som vi började där. Så ser ni att antalet infekterade nu stiger. Båtar far omkring, flygplan flyger och jag får massa bubblor som jag ska egentligen trycka på. Men jag har ställt in så jag slipper det.
Och folk blir sjukare och sjukare och börjar till och med dö i Ryssland. Men samtidigt börjar spelet nu försöka bota den här sjukdomen. Och se till så att folk... Nu muterar den också. En riktig kompis detta. Och vi ser hur det sprider sig. För tillfället har vi alltså i världen lite data. Vilka länder har blivit smittade hittills? Den har gått rätt fort fram. Vilka är fortfarande helt klara? Och vi kommer att få även länder som går käpprätt åt helsike. Vi får lite olika diagram. Den ser inte så mycket nu. Och likadant geografen. Här tittar vi på hur mycket pengar som måste puttas in för att klara av att bryta sjukdomen. Och hur mycket pengar som de har satsat hittills. Vem som vinner, vi eller resten av samhället. Och här ser vi nu disease-grafen. Hur pass den sprider sig och så vidare. Och dessa diagrammen här kan man ju använda hur mycket som helst i matte. Lära eleverna tolka diagram, se vad de betyder. Och vidare håller nu sjukdomen på att sprida sig. Den poppar upp, det blir rödare och rödare. Oj vad rött det blev. Och de dör. Nu börjar de upptäcka att vi har en sjukdom på gång. Kineserna börjar dö. Det finns gott om dem. Ja. Här är spelet. Var kan vi då använda detta till undervisningen? Så. Som sagt. Ett 2 minuters varning. Är det... Oj. Som jag brukar säga, varför rädda mänskligheten när man kan ta livet av den? Härligt. Åh, oh, nu ska jag ta fram en sak här, men sladden räcker inte. Jag vill se. Ja. Ja, men då tycker jag du gör det. Låt ta fram nästa talare. Nu ska vi se. Frågan var... Vad tyckte eleverna? Då kör vi byte. Första gången de körde det så tyckte de att det var ett jätteroligt spel. De tyckte det var roligt spel. Men sen ställde vi lite krav på dem att de skulle liksom gå in och titta på diagrammen och sånt. Då blev det lite jobbigare. Men man fick dem rätt intresserade. Framförallt när man fick dem till tävla mot varandra. Och första tävlingen blev såklart... Vem är snabbast på att ta död mänskligheten? Den börjar de. Och sen kan man börja titta på diagrammen. Som ni ser, här har jag 3 olika och man kan se rätt mycket på dem. Men jag hann inte berätta om det. Gå även att använda i historia, samhällskunskap och andra sådana ämnen. Det jag tänker är, kan vara det svåra, det är väl att göra den här, få eleverna att göra kopplingen till, från spel till verklighet egentligen. Hur hanterar du det? Ja, jag gick ju in bara för att köra detta i en klass. Vad jag gjorde då, det var att ta ett historiskt fenomen. Precis som jag gjorde här egentligen och sa, vi gör nu och tittar på en före detta sjukdom. Och då tittar vi på Ebola. Hur den kunde sprida sig, om vi kunde få upp den till USA och ta det upp på halva USA. Och sen så då förra diskussionerna, vad säger detta diagrammet? Låter de presentera sin sjukdom via diagrammen och så får de andra ta då... Vad säger detta är? Har sjukdomen lyckats eller har de misslyckats? Och så vidare. Hur fort har det gått? Vi hade någon fråga till här, tror jag. Eller? Ja. Högstadie. Ännu var det också. Hur lång tid tar ett spel? Ja? Om man kör det i fuskvarianten som vi kör det här nu så kan det gå rätt fort. Annars kan det ta upp till en kvart. Men man kan ju plocka ut statistik under tiden och låta dem jobba med.
Ja, då ska vi se om vi har nästa talare på gång. Kenneth, tusen tack. Tack. Applåder, ja. Det är helt rätt.